nu ska vi börja prata om hållbarhet och klimat. Ur vetenskapens perspektiv så måste vi nu halvera utsläppen var tionde år. Vi bestämde oss att nå klimatneutralitet 2045. För att vi ska klara det här så måste det här ske i alla sektorer parallellt. Samverkan är ju nyckeln i det här och att våga tänka nytt. Vi behöver skala upp den här användningen av de nya lösningarna eller smartare sätt att göra saker och ting. Finansbranschen måste rikta om kapitalet i en riktning som är grönt och som är klimatsäkrat mot där vi hörde tidigare 1,5-gradersmålet och gärna lite mindre. Det är att satsa på entreprenörer och att satsa på en växande riskkapitalmarknad. Det är ju först när det blir riktig avkastning som det kommer hända på riktigt. Alla företag bör nu se över sina affärsmodeller idag. Vi måste bli väldigt, väldigt duktiga på att ge krediterna i rätt riktning. Sätt fart och flytta kapital till de gröna investeringarna.